efter filmen om Ronja Rövardotter, baserad på Astrid Lindgrens bok och regisserad av Tage Danielsson. Filmen har kostat över 18 miljoner kronor att göra och inspelningarna har hållit på i 2 år. Den näst största svenska filmproduktionen någonsin har det sagts om Ronja Rövardotter. Bara Fanny Alexander var dyrare. Så har det också blivit en praktfull kostymfilm om ont och gott i rövarskogen. Här lever Ronja och hennes pappa Rövarhövdingen och alla rövarna spelade av bland andra Börje Ahlstedt, Ricky Brors, Tommy Körberg och Allan Edwall. Filmen har spelats in på många olika håll i Sverige för det är ont om medeltida miljöer. Om du menar äkta medeltid som så att säga finns ute i naturen så finns det tyvärr inte så mycket äkta medeltid utan det finns flera kalhyggen än äkta medeltid i så fall. Utan man får ju tillverka en sorts, man ska säga lite smått konstgjord medeltid. Och man får heller inte vara skomakarrealistisk när man tänker på medeltiden. För medeltiden är det ofta det är lite småtråkigt. För det, jag menar, det man har läst i skolan om medeltiden det är ju mest Digerdöden och Magnus Ladulås och sånt. Så att det verkar lätt tråkigt. Vi försökte göra en lustfylld medeltid vi. Vildvittror och rumpnissar och andra skumheter i skogarna. Hur har du gjort de här? Det tar väldigt lång tid att berätta hur man har gjort med det. Vildvittrorna är delvis tillverkade per dator, lustigt nog. Det är en mycket ny metodik som har tagit mycket tid och möda att utföra i praktiken. Och ja, rumpnissar och grådvärgar och sånt, vi har helt enkelt använt alla olika lur och ljug som man kan hitta på i fråga om filmtillverkning. Att göra film är mycket ljug. Varför gör du det på detta viset? Nu har du arbetat med den här filmen i flera år. Mm. Hur känns det nu när det snart är slut, när det snart är premiär? Det känns väldigt fint när man får visa den för publik första gången och när man ser hur den fungerar och att den fungerar så känns det jättebra. Tänk att hon har kommit hem! Lustigare barn har du väl aldrig sett? Nej. Aldrig. Mitt lortiga barn har kommit hem. Hör upp! Hur ska jag göra? Mitt glädjeskott! Slutklämmen leder oss osökt över till